Sådär. Söndag den 30 november. Och denna Renault Zoe har jag haft i en månad ungefär. Minus 2 grader enligt mätaren. Och bilen är helt täckt med is. Nej, inte helt täckt, men det är i alla fall fullt med is på framrutan. Och hade det här varit en bränslebil så hade man nog fått lov att starta motorn och stå kanske och värma en stund för att det ska börja funka. Men som elbil ska man ju stå på tomgång. Det finns ju ingenting som släpper ut olja. Det drar förstås lite el där precis i början så här, men det gör ju inte så stor skillnad när man ska åka iväg och ladda alldeles strax. Så jag kör på full defrost och full bakrutevärmare, och redan efter och en minut ungefär så börjar faktiskt bakrutan se bra ut. Framrutan samma sak. Redan efter 2 minuter så ser man tydlig förbättring. Det är ju ingenting som behöver värmas upp på en sån här bil, utan det kommer ju nästan på en gång. Isen börjar smälta redan efter ett par minuter som sagt. Eller ja, egentligen en minut säger jag. Jag har spelat in här i 2 minuter strax. Och så passa på ut och åka lite så här på söndagsåka lite. Det är rent fantastiskt. Man kan tycka att en elbil borde vara dålig på som vinterbil, men det är ju ingenting man behöver ta hänsyn till. Motorn ska inte bli varm. Man måste inte köra med en motvärmare. Man kan förvisso köra med QP-fläkten om man skulle vilja. Via telefonen. Startar den strax innan man ska åka. Inte heller det är något krav. Förvisso drar ju det här 4 kW när man kör med full defrost då, men det gör inte så mycket. Man ändå ska bara ut och åka lite och sen kanske ladda nästan på en gång. Det har nu gått 2,5 minut och framrutan är, ja, drar jag igång här, ja, 3 minuter säger vi, så är framrutan helt ren. Möjligtvis lite iskar på virutorkarna, men i övrigt inga konstigheter, det funkar perfekt på en gång. Så, jag drar tillbaks till vanlig temperatur. Nu ska jag faktiskt åka iväg och se om det inte går att köpa en sätesvärmare, alltså en form av sits då, som man sitter på, för att få till lite bättre värme i bilen. Kanske eventuellt köra med bara en sån. Jag ska prova lite om det kan vara möjligt att använda en sådan då istället för QP-värme eller värme överhuvudtaget i övriga bilen. Eftersom jag ser en direkt hur mycket ström som bilen drar, så borde jag då kunna testa mig fram där och se då vad vi får för resultat. Spontant så tror jag att det borde vara lugnt. Fortfarande en fantastisk bil. Min range här sjönk ju förvisso då från 88 någonting till 79 km bara på de här 3-4 minuterna då som jag har stått och kört med värmen. Men det tror jag inte är den stora fara. Så, iväg till tillbehörsbutiken och se vad som finns att köpa.